Ein trupuleiki at øyla nekv søkja blint innan gymnsialt miðnám, tog at öll vindfólkini fer her. Så öll vindfólkini fer i høydalar, og tog søkja man eisni her. Man fyrir klara uppbyggingin eller ikkje. Man tås ikke rende om det, det bara at det fleste mot omgangskrets halde forberedt til høydalar. Suksei. Eller man heller ikke huksa så rende om kvi for høydalar, det bara man forberedt til høydalar. Mamma barn här så far det bara. Det är samma som är. Och så bara förstått lägga det vast att lin för då. Studenter mer bättre möjligheter för framtiden och höjdalar hej så kan lära är också mer. Så sådant när man går på folkhögskola är att man får veta att skolan är allt och man ska vara det är det lärare fortälja det där. Och så tar man vara och faktiskt inte karaktären så ständer man att det kan det nu. Och så hittar jag från bak och så folk ska färden och kanske inte göra bättre och ständer att det. Om du släpper in i höjdalar så hjälper man att jag tror jag lov någon fast det är folk som har så tankar om dem. Ja, möjligt att klara folkhögskolan utan att släppa in i Glasir, ja. Men så hur du klarar han alltså du antingen sökt en utbildning som kräver att du klarar nog väl eller till faktiskt enaste. Hvis du söker in och hvis du klarar det illa i folkhögskolan då kan säga akkurat klarar folkhögskolan och söker in och gymnsialt miðnám så är det osannolikt att du släpper in. Men söker du in och vinnerrätta miðnám och vi har plats så är det sannolikt att du släpper in. Till gymnsialt miðnám är trejt när man har no-goa kriterier. Vi menar till vinnerrätta miðnám här är trejten att du stäger i uppbyggingen, att du stäger i folkhögskolan. Och så här hittar vi inte nödvändigtvis efter hur goda kriterier du är. Här må man också hitta efter här vid plats. Så om man alla student och helt dörla gott så vet kanske allt färdigt det. Och inte mot det. Jag bara trött av att hålla det till det enda line man kan färda. Och så är det samfunnet men ta passar bara. Och i folkhögskolan tar får man veta att skolan är allt och om du står att affärer så släpper du ju och student och om du kommer student kan bli så är studenter helt och vad ska göra. Det som vi vana nu tar allt är det ena stället. Det är att man inte huxar om en eventfart för det här, tog man är färdig här, tog att som det är nu eller som det är så kommer alla samma ställen. Oavsett om du väljer en vinnerrätta uppbyggning, om du väljer gymnasialt miðnám så kommer du på samma sted. Du kommer att gänga i samma hus. Så det är inte så farligt när du är vitt för färd. Då kan man löjva sig att söka en uppbyggning som man annars kanske helt man släckt kunde så blir man exkluderad från fällskapet. Hvis man är råkna via man skuldi gänga till dem som vi höjde dem så har man bara sökt här uppbyggningarna som var här. Nu kommer man att ha alla uppbyggningarna av Glasir. Då kan man gott löjva sig att söka och som vi följer inte söka. Vad får du om man hör det där? Jag valde för att få pengar. Ja, en pengar. Tycker jag att jag färd om hör det där var den här avskav för vi för det. Nej, jag också för pengar. En pengar hör det då. Leicester solen går så. Uppbyggningen vill sig kreisen gå alltså. Blue.